på YouTube. Vinnaren av tävlingen blev Marcus Eklund som gissade på 15,5 kilo. Den riktiga vikten är 16 kilo, så han var faktiskt närmast. Men jag tänkte jag visa er vikten också på vågen. Så vi börjar med att lägga på tårtan. Bara tårtan väger, ska vi se, 9,3. Då lägger vi sen på bollstecken. Så är vi uppe i 16 kilo. Som ni ser där. Så grattis till Marcus. Så som sagt, bara kontakta mig på e-mailadressen du fick där så kan du hämta ut dina raketer. Tänkte bara visa det sista också jag köpte idag innan nyår detta året. Det är en Zippo, eller en Zapp-tändare, en stormtändare med fot. Jag tror jag kostar 30 kronor på ICA. Sen köpte jag en till Monsterbang och 199 och en Monsterspinner. Och så fick jag med en tändare när jag köpte de två grejerna. Allt detta är köpt på Showbiz i Malmö. Alla Svea-produkter jag köpt är köpta på Showbiz i Malmö, så vill ha mycket fyrverkerier för lite pengar så hade jag rekommenderat Showbiz, för han brukar slänga med lite extra grejer. Ska ni handla Svea nu i sista sekunden så handla på Showbiz. Kan varmt rekommendera. Ligger ute vid Ullebo-terminalen i Bunkeflö. Så ja, men det var allt för detta året, så vi syns nästa år helt enkelt. Jag får önska er ett gott nytt år och var försiktiga där ute ikväll. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera också.